Om man kan få nog av att köpa bilar, ja det kan man nog inte. Fast egentligen så finns det någon som talar om för det när det borde vara nog. Och jag har ju en fru som säger att jag inte får ha så många bilar. Så jag måste få plats med dem och det är ju rätt sunt förnuft. Bilbyggarna, onsdagar 9:30 i TV4 Sport.